Hej och välkommen till Oslipat med Sulo och Melin, det enda magasinet som bara handlar om Sveriges mest underhållande liga, Hockeyallsvenskan. Och som namnet förtäller så har jag en sidekick, ständig sidekick med mig, nämligen Roger Melin, en av Sveriges mest kända hockeytränare. Välkommen Roger. Tack Sulo. Hur känns det här då? Känns spännande. Första programmet, det är, vi ska avhandla en liga som är fantastiskt rolig att se på och vara i. Jag har ju verkat i den ligan i, jag tror det är 15 år, så att det ska bli spännande. Vi är också med en specialinbjuden gäst inför det här första programmet där vi ska prata upp kommande säsong. Och det är Stefan Gråns från Södertälje, SK. Välkommen. Tackar. Hur känns det här att vara här då? Det känns kul. Någon liten fågel viskade i mitt öra att du var den näst äldsta spelaren i hela ligan. Hur känns det att bära en sån titel? Ja, jag känner mig som 23 i huvudet. Det är så? Ja, men jag hörde det också. Jag har sagt att jag spelar så länge kroppen håller och jag får chansen att spela. Har försäsongen gått bra? Absolut. Tycker att den går bättre och bättre ju äldre man blir faktiskt. Men det är tydligen domare även på försäsongsmatcherna va? Tyvärr så är det. Det var visst något matchstraff hörde jag. Ja, det brakade ihop lite där och Kilken som dömde det, han var väl inte riktigt överens med mig och Lukas vad som skulle hända efter det. Det är bara matchstraff. Men det är bra när det är så redan på träningsmatchen, vad säger du Roger? Ja, men självklart att det är kul att det är lite hett även på träningsmatcherna. Sen är det självklart bra om man kan hålla sig någorlunda inom spelets gränser och regler. Men ibland spårar det ur, så är det bara. Det är hett där ute och det man vill mycket. Och sen är det klart, det kan ju finnas bakomliggande orsaker till saker också som händer. Mm. Är det så? Kan man gå och bära på liksom såna här, alltså, vad ska man säga, oförrätter? Att man har någon i något lag som man liksom tycker extra illa om? Ja, men så är det väl alltid. Jag kan nog säga att jag inte är speciellt omtyckt i många andra lag. Det är väl lite speciellt. För du har ju spelat i många andra lag, när du ändå säger det, ja, eller hur? Ja, jag har väl betat av några lag. Jag vet i alla fall att jag får sätta upp pengar på tavlan i var och varannan match vi spelar. Så. jag har varit i några lag. Vilka lag har du varit i? Kan du räkna upp dem på rak arm? Ja, det kan jag väl göra. Det är Västerås. Om du bara pratar om hockeyallsvenskan nu så är det Västerås, Oskarshamn. Oskarshamn, Karlskrona, Leksand, AIK, Södertälje, Almtuna. Det är andra säsongen i Södertälje nu. Ja, för den här vändan. Ja. Hur gick förra säsongen? Det gick väl lite upp och ner för hela laget och för mig också. Men jag tycker att vi avslutade. Vi hade en period i mitten av säsongen där vi spelade väldigt bra och sen så avslutade vi ganska starkt med att ta oss till den här förkvalserien där vi, jag skulle säga att vi var, ja, där spelade vi riktigt bra. Vi orkade tyvärr inte hela vägen fram, men vi gjorde ett väldigt bra försök. Och ni hamnade på samma poäng som Oskarshamn faktiskt, som vann den serien och fick kvala mot Leksand. Så det var en riktigt bra serie. Ja. Men ni fick det lite bra för ni fick byta tränare också ganska tidigt, var det inte så? Ja, precis. Mats Valtina fick väl gå efter 7 omgångar. Ja, nej, men sex eller sju. Då slår han ju dig nästan, Roger, va? Hur många? Ja, jag trodde jag hade rekordet faktiskt. Men, ja. Många omgångar hade du? Jag får inte vara bäst i någonting. Nej. Ja, jag tänkte vi skulle ge oss på att försöka tippa det. Vi kan ju bara säga det så här snabbt. Vinst eller förlust. Får se om vi kan hålla sams, jag vet inte. Du får tippa hur du vill. Du måste ju naturligtvis tippa mot ditt eget lag. Nej. Roger, Karlskrona, Västerås. Etta. Det är ju nykomlingarna mot varandra. Är inte riktigt spännande? Ja, men, jag tror, men en brasklapp där att lite grann som du var inne på. Det är lättare att komma nerifrån än att komma uppifrån och mötas i första omgången. Så det är klart att Västerås är absolut ingenting att förlora. Karlskrona har ju all press på sig. Men jag tror ändå en etta. Då säger jag en två. Ja, det är bra. Jag håller på en två. Jag håller med Stefan här faktiskt. Leksand Tingsryd. Där tror jag på en etta. Etta. Då säger jag tvåa på det, för jag tror att Leksand har alldeles för mycket tryck hemifrån de första matcherna, knäckebröd i
skydden som man säger. Björklöven Modo då, det är också en klassikermatch. Det är ju derby drupp, är det inte? Det är inte mer än 30 mil emellan. Nej, det är derby drupp. Jag vet inte hur långt. Det är väl 2 timmar emellan. Ja, jag tror det. Ja. Jag tar en etta där. Jag tycker den matchen och en till som jag kommer till är de svåraste att tippa. Jag tror faktiskt Björklöven vinner den matchen, men jag tycker Modo ser ut att vara väldigt starka, så att den kan gå hur som helst, men jag tror på en etta i alla fall. Jag tycker vi samsar som en etta, jag sätter en etta också. Vita hästen, panten, de här två, ja, en häst mot en panter, det brukar väl bli panter som vinner, inte så? Jag tar nog en etta där. Enligt mitt tips här tidigare så är det ju två av bottenlagen då, så att det kan gå hur som helst där också, men jag tror Vita Hästen tar första matchen ändå. Oskarshamn då, hur blir det? Ni åker bort första matchen. Mm. Du åker bort fast hem kan man säga, du har ju varit där förut. Precis, borta match på hemmaplan. Nej, men en tvåa. Du åker, kommer inte åka kortege in innan? Nej, det kommer jag absolut inte göra. Vad tror du, Oskarshamn Södertälje? En tvåa. Det är en tvåa? Ja, det tror jag. Nej, jag tror på en etta där. Även om jag gillar Södertälje, jag tror faktiskt mycket på Södertälje. Ja, men jag tror faktiskt Oskarshamn också kommer att vara på den övre halvan. Och jag har ju bara ettor. Men jag tror faktiskt Oskarshamn vinner den matchen. Men det är den andra av de här som är väldigt tveksamma. Björklöven Modo. Jag stöttar upp dig med en tvåa där faktiskt, måste jag säga. Ja. AIK Karlskoga. Karlskoga förra årets mest svårtippade lag. Mm. Karlskoga brukar spela bra på Hovet. Alltid när jag har mött dem i alla fall med AIK så har de spelat väldigt bra. Som sagt, att han är fortfarande kvar. Men samtidigt så tycker jag att AIK ser för starka ut. Så nej, jag tror på Netta. Jag håller med. Jag tycker när man kollar så... Tidigare gånger så har AIK och Karlskoga mött, så brukar Karlskoga alltid lyckas vända och vinna. Mm. Men jag tror på Netta där också. Om AIK inte spelar österrikisk division 3-hockey så tror jag det blir en etta. Annars blir det svårt. Ja, ja, med den sortens spel så kan det nog bli väldigt svårt. Det tror jag. Almtuna-Västervik. Också ganska svårtippad match. Är det inte det? Första en debut. Mm. Jag är övertygad om en etta där. Men... Sen ska jag säga, jag har rakt igenom. Samtidigt så ska jag säga att det är ändå seriepremiär. Och seriepremiär är alltid lite ovisst. Mm. Så att man vet aldrig. Men jag tror absolut en etta ändå. Ja, då tror jag en tvåa där. Almtuna, Roger? Tony Mårtensson. Bra värmning. Jag tror att han kommer att göra mitt in. Per Svensson. Okej, varför? Men de har ett ungt lag. Han har varit med länge. Stor, rutinerad back. Jag tror att han är jättebra för deras backbesättning. Okej, AIK, Roger. Mest, vilken blir den viktigaste spelaren i år? Jag tror Kasten Gay kommer att bli viktig för dem. Han är ändå den som ska hålla ihop det på något sätt och producera. Ditt gamla lag, ett av dem. Vem blir den viktigaste spelaren du ska möta i år? Johannes Jönsson, målvakten. Det kommer bli svårt att göra mål där, helt enkelt. Ja, det tror jag. Det är en bra målvakt. Så han kommer att vara viktig för dem. Södertälje. Viktigaste spelaren. Du kanske ska börja, Stefan, där. Om du inte får säga dig själv. Jag fick inte säga mig själv, så då tar jag Grossman. Naturligtvis. För att han är med all rutin och... Ja, men absolut. Det är med rutinen och sättet han spelar på och det han står för och det hela vårt lag ska stå för. Ja, jag måste vara tråkig och säga samma. Grossman är ju en väldigt viktig spelare för Södertälje. Han är den som ska vara ledartypen i Södertälje. Viktigaste spelaren, Stefan, i Västerås, nykomlingen? Jag säger Fredan Johansson. Han har varit där länge och stannade kvar när de åkte ner i ettan och fortfarande kvar och är kapten där. Och... Ja, han är viktig för dem. Ja, då får jag lov att säga Bäck då. Som jag
Jag vill inte ta samma. Okej. Okay. Nej, men Mattias Bäck har varit ute mycket nu och skaffat sig mycket erfarenheter. Och jag hoppas att han kan visa vägen lite grann i Västerås också. Den andra nykomlingen kommer uppifrån och heter Karlskrona. Vilken blir deras viktigaste spelare? Ja, det är... Jag har dålig koll på honom, men Paulsson. Han stannar kvar. Åker ur. Det är en jättebra hockeyspelare. Han kommer få dra ett tungt last upp. Eller där nere, rättare sagt. Där nere, heter det. Han kunde inte i den bästa, i den mest roliga ligan. Den bästa, mest underhållande. Yes. Roger? Ja. Han kunde inte gå någonstans från kontrakt. Nej, men det är självklart. Jag tror också, med tanke på just det att han ändå är kvar, så kommer han att bli den viktigaste spelaren för dem. Sen har de några intressanta transatlanter som kommer in, så det är svårt att veta kapaciteten på dem. Panten, ett lag med många spelare, men kanske inte så många namnkunniga. Nej, men jag säger Niklas Jadeland. Han har varit där länge och är en Malmökille, och han kommer att bli extremt viktig för honom. Okay. Jag tror deras målvakt, Volden, kommer att bli viktig. Det är ett lag som kommer att få tampas på den nedre halvan, och då kommer målvakterna att bli ännu viktigare, tror jag, för dem. Ett lag som har stor press på sig varje år, Leksand. Vilket kommer att bli deras viktigaste spelare? Jag säger Martin Karlsson. Där är en liten outsider faktiskt. Jag tror på Filip Johansson som ung kille som gjorde väldigt bra ifrån sig förra året och som jag tror kommer att växa ut till någonting fantastiskt stort i år. Västervik. Vem kommer att bära dem i år? Det är samma där lite grann som med Panten. Jag tror att målvakten kommer att bli viktig, eftersom det kommer att vara ett lag som får tampas långt ner. Och Kruse har ju visat för att han verkligen kan stänga igen. Kan vara lite ojämn, men i sina bästa stunder så kan han rädda dem, tror jag. Jag säger Andreas Frisk också. Han är väl inne på sin tredje, fjärde säsong där nere nu, och rutinerad back. Var han med att spela upp dem också? Nej, det var han nog inte. Han har varit iväg, eller spelat lite över. Han har varit i Västerås och Örebro och i andra klubbar. Så det är en rutinerad back. Modo. Modo har ju, det har vi nämnt i programmet tidigare, Tobias Enström, hemkommen från NHL, som jag, det kanske är den bästa värvningen i hela hockeyallsvenskan. Så ja, han kommer att bli grymt viktig för dem. Är det så att ni har samma spelare där? Ja. Det är så, jag förstod det. Jag tar Enström där också. Ja, jag kan... Då tar vi grannen och pratar om Björklöven. Vem kommer vara mest framträdande i dem i år? Jag tar en spelare där som jag har haft tidigare i Linköping, som kommer från Södertälje faktiskt, Fredrik Andersson. Jag tycker är en fantastiskt bra kille. Han gör jobbet hela tiden och tar stort ansvar på isen. Jag gillar han väldigt mycket. Och jag tror han är väldigt bra för Björklöven. Jag håller med. Jag tar Fredrik Andersson också. Har ni kopierat varandra här nu? Det känns som att det är bäst. Jag såg att han stod och sneglade. Ja, det var så. Ja. Jag förstår det. Vita Hästen. Nu står jag och tjusneglar här. Vad du har valt för spelare på Vita Hästen. Vad heter han? Fish. Ja. Kristoffer Fish. Ja. Samma sak där. Det är en hårt jobbande spelare. Och en väldigt bra spelare. Och ger alltid 100. Så att, han kommer att vara jätteviktig för Vita Hästen. Och han är en liten sniper. Och de kommer att behöva han. Roger? Ja, lite tråkig att säga Marcus Eriksson, för han är en spelare som har stannat kvar i Vita Hästen genom alla år och står för väldigt mycket kontinuitet i det laget och den föreningen. Och ja, han på något sätt, så känns det som att han måste vara produktiv och göra bra ifrån sig för att laget ska vara bra. Okej. Okay. Tingsryd. De som har kanske haft lite sviktande form de senaste åren, från när de är uppe i seriefinal.
Ja, de var ju för 2 år sedan var de i allsvensk final och förlorade knappt mot AIK. Så att de, då var de nykomlingar. Gjorde en väldigt bra debutsäsong men hade lite tuffare förra året. Och jag tror tyvärr att de kommer att få ännu tuffare. Så att därför så väljer jag en målvakt, Dex Williamson, som jag vet kan vara väldigt bra. Och jag tror att han måste spela bra för att de ska gå bra. Jag tar Robin Olsson. Deras kapten har varit där, han spelar nog upp klubben från division 1 till allsvenskan. Och de har ju varit ett väldigt defensivt och ett försvarsinriktat lag. Och där är han själva stöttepelaren och så, så att han blir deras viktigaste. Ser ett litet mönster här. Du har några kaptener. Vem är kapten i Södertälje? Det är Grossman. Ja, det är Grossman. Ja. När får du den? Jag har blivit assisterande. Ja, vad bra. Jag frågar Grossman när han ska sluta spela hockey. Så. Ska vi se vart vi är rätt? Är vi här, va? Är inte så? Ja, ja. Oskarshamn, vem kommer att bli den avgörande pjäsen där? Jag har ju med en av de bästa värvningarna i år, Viktor Öhman. Även om det var en liten outsider. Men jag... Kan han fortsätta att producera som han har gjort de sista 2 åren? Nu var han visserligen skadad stora delar av förra säsongen, men när han väl kom tillbaka så producerar han igen jättebra. Så att det, kan han hålla den nivån, då blir han grymt viktig för Oskarsson. Jag tar Hilding. Han har varit runt och spelat i många bra lag i Sverige och massor med rutin och sådär. Så. Vem ska se till att Karlskoga gör en bättre säsong än förra säsongen, när de floppade lite grann? Ja, då säger jag Henrik Lundberg, målvakten. Ja, kommer ha ett stort ansvar och ja, jag ska säga, jag tycker att Karlskoga har ett ganska bra lag i år, men han kommer behöva vara tungan på vågen för att de ska lyckas jättebra. Roger? Jag säger Högren. Han spelar väl fortfarande? Ja. Han är en spelare som står för mycket av vad Karlskoga har stått för genom åren, tycker jag. Arbetar enormt hårt. Och, ja, det var ingen, jag trodde någon av er skulle ta Berglund här. För att... Nej jag gillar Högren. Han är otroligt kvick spelare som jobbar väldigt hårt och som står för mycket av deras karaktär, tycker jag. Då är det dags för någonting som kallas för supporterfrågan. Vi får alltså frågor in från supportrar runt om i alla hockeyallsvenska lag. Och den här gången kommer frågan från Bosse i Västerås. Det fanns inget efternamn på Bosse, men det kanske vi kan leta reda på. Och den är nog riktad till dig, Stefan, för det står att hur viktigt det är att spela bra på försäsongen. Ja, men jag tror att det är... Viktigt. Det är inte bra avstängd. Nej, det är det absolut inte. Jo, men det är viktigt. Kanske inte själva resultatet i matchen, vad det står på scoreboarden. Utan det är mer liksom hur du följer din spel och din spelidé. Och det du har gått igenom. Liksom, vad vill du... Du har alltid liksom vissa punkter som du trycker på en match. Till exempel, vi ska vända spelet snabbt den här matchen. Verkligen försöka. Och jag tror att det är mer viktigt att... Var bra där och göra det bra där. Sen är det en bonus om man vinner matcher. Och det är inte något att hymla om. Att när man vinner man hockeymatcher så då blir saker och ting lite lättare. Så det är inte livsviktigt men absolut lite viktigt att vinna. Roger, du har gjort många försäsonger. Mm. Hur viktigt är det? Nej, men jag håller med fullständigt. Jag skulle vilja jämföra med ungdomshockey lite grann. Att man, där är det viktigast... Att det är inte resultatet som är det viktigaste utan det är själva utvecklingen. Och det är precis så det är på en försäsong. Man vill se att man utvecklas som lag och att man går ihop och blir ett riktigt stabilt och gediget lag. Och då måste ju alla bitar sitta. Men det ena för ju med sig det andra på något sätt. Så ju bättre du spelar, ju stabilare du följer din spelidé och ditt spel. Och ju bättre man kommer ihop sig så vinner man ju matcher också. Så att det ena ger ju det andra på något sätt. Men det är inte viktigt att vinna. Det viktigaste är ändå att du får en bra känsla i kroppen. Fast är det inte viktigt att skaffa sig en vinnarmentalitet även om det är träningsmatcher?
Det beror på hur man lägger fram det, tror jag. Men som tränare, ja, tror jag absolut det. Jag vet inte vad er tränare har sagt, men jag skulle absolut framhålla att det viktigaste är spelet och inte resultatet. Ja. Det, så jag håller helt med. Och... Det finns ju mycket myter. Nu säger inte jag, Bosse, till dig att det var en jättebra fråga. Men att man pikar för tidigt. Att man liksom, om det går för bra på försäsongen så får man en dipp mitt i liksom... Stämmer det? Ja. Eller ligger det någonting i det? Nej, det ska jag väl inte säga. Jag tror däremot att om du bara vinner hela tiden på försäsongen, då du kommer in i någonting, saker och ting rullar på, du tänker inte så mycket, utan medan när du förlorar, då får du liksom stanna upp, reflektera, titta, vad kan vi ändra lite på det här för att göra det här ännu bättre. Så jag tror ju att om du blandar och ger lite, alltså jag ska inte säga spela dåligt, men förlora matcher, men att du fortfarande har en plan som du följer, då tror jag att det kommer att pika i bättre lägen. Jag tror att det är lätt att lura sig själv. Alltså på försäsongen, om man vinner fast man spelar dåligt, så helt plötsligt så tror man att man är jättebra fast man egentligen har spelat skitdåligt. Och då är det lätt att lura sig själv. Ja men fan, vi är bra. Vi har ju inte spelat bra, men vi har ändå vunnit. Är det lätt att göra tvärtom också? Att man spelar bra men ändå förlorar och känner att det här spelet, vi kommer att räcka till ändå. Ja, men det tror jag. För då har man liksom lagt upp det så att man har lagt resultatet åt sidan och bara fokuserar på det som händer på isen, då kan man bygga sig själv ändå oavsett resultat. Och sen inte allt liksom minst för supportrarna är det viktigt att vinna på försäsongen också, tror jag. Det där är en aspekt som, ja, en helt annan aspekt från en annan vinkel. För supportrarna kan ju sätta tryck på laget och tränarna och sportchef och klubbledning och bla bla. Så att och framförallt så fort som information når ut nu för tiden med sociala medier, och det är så otroligt lätt att skapa opinionsbildningar, så att börjar man förlora på försäsongen, jag kan ju bara ta mig själv som exempel, förra året i Brynäs där det skrevs massa skit om oss. Vi vann ändå och gick vidare i CHL, men vi spelade för dåligt tyckte folk, och då helt plötsligt så är man skit som tränare och som lag och så vidare. Och sen började vi förlora lite grann första matcherna. Sen var det ju halvsvårt att hitta tillbaka från det. Och den stressen som det sätter på klubbledningen och sportchefen, som gör att han tvingas till att ta beslut egentligen. Och snarare omvända. Så kan det ju faktiskt bli. Är det omvända i år? AIK lyckades slå Brynäs med 4-0. Vilka, då undrar man ju, herregud, slår de Brynäs med 4-0? Hur farliga ska de bli? Men det är ju... Men hur som helst, det är väldigt bra att supportrar hör av sig med massor med frågor. För vi kommer ha både gäster och naturligtvis Roger Melin som kan svara på det mesta. Tack ska ni ha, det var allt för oslipat för den här gången. Men kolla in nu första omgången, det är full omgång den 21 september. Och tack till dig Roger för att du har kommit hit. Du kommer hit nästa gång också förhoppningsvis. Ja. Tack Stefan, och man får inte säga lycka till. Om man sparkar man i baken, så gör man i showbusiness, så gör man i hockeyn. Man får säga lycka till. Lycka till då. All info, allting ni behöver veta om hockey allsvenskan finner ni på www.hockeyallsvenskan.se. Så syns vi snart igen. Tack.